Nej, jag kan inte. Nej, jag kan inte. Nej, jag kan inte. Nej, jag kan inte. Testa man inga lasen. Nej, jag har inte ens alla nummer. Bra. Han svarade inte. Ja, vi hade specialkompetens här som blev på bröllop. Volvo 740 från 86 här. Vi rullar på 3, 3 och 4. Låter det här? Låter det bra? Okej, jobba på det. Tack bra. Både bort oss och Lasse här nere. Ja, då går vi här till Arne Persson, målare från Älmhult. Höj. Nummer ett innebär ju det, tycker jag, i min bok och min värld, det är att man ger sin allra bästa attityd. Vad säger du? Är det Max där? Han säger att de inte känner någon stress inne i laget om det här. Varför skulle de inte göra det eller inte? Ja, det här är ju professionella yrkesmän, välbetalda dessutom, som är vana att klara av. Det är ju klart att de känner kommentarer. Du föredrar den nya revisionen där. Ja. Någon som håller lite på den äldre. Du har lite mer bas där borta. Bas? Men de tycker om din bas. Vi vill sänka lite här. Det är en maktisk avslutning. Matta här ska vi. Ja, allihop. Mellan Sverige och det var det slut på matchkommentatorerna. Vilken bil har vunnit? Vi skriker ishockey eller hockey. För den vi röstar på, så vi börjar med den här, så alla som röstar på den här skriker hockey. Nu! Hockey! Vi har en vinnare här! Kom ut, vi får se dig! Vinnaren i årets VM! Vi har mottagit hederspriset här, Vitryssland. Hockeyhjälm står 72. Va? Får den där borta. Ja, tack så mycket. Vi kommer lite senare med vidare spörsmål och performancearbeten. Nu är det paus i hockeymatchen. Tack så mycket. Tack.